I februari 1924 avled småskollärarinnan Britta Bengtsdotter, allmänt kallad Lilla Britta, 84 år gammal. Hon föddes den 12 februari 1840 och bodde i en liten stuga som låg ut med kyrkvägen mellan näste och Färjadyts kyrka. Platsen kallades Lilla Britte Foll. Att vara lärare förr var ett slitsamt och dåligt betalt yrke. Skollokalerna var i de flesta fall små mörka dragiga vindsrum. Under hennes första tjänstgöring var den kontanta lönen endast 33 kronor per år och det var nödvändigt att hon under lästiden kunde erhålla daglig föda av skolelevernas föräldrar. Långt innan hon föddes redan 1836, sex år innan folkskolans införande väcktes frågan om barnundervisning i Färjaryd, framförallt för fattiga barn. Det som hade gått om pengar kunde ju anställa en guvernant. Församlingens klockare Johan Landin anställdes som lärare. Han var skicklig i både läsning, skrivning och räkning. Att han dessutom var sträng och gärna tog till karbassen räknades som en fördel. Landin bedrev ambulerande skola där han flyttade mellan de olika byalagen och skolan var då under den aktuella tiden inhyst i någon av gårdarna. 1839 försökte man med att ha en fast skola i Färjaryd, men det föll på att barnen i de mest avlägsna byarna hade lång väg till skolan och därför stannade hemma. Man fick återgå till den gamla ordningen med ambulerande skola. Något tvång att gå i skola fanns inte då. 1842 infördes folkskolestadgan vilket gjorde folkskolundervisningen till en plikt för landets kommuner. Dock fortsatte systemet med ambulerande skola ett tag. Så småningom kom det att byggas ett särskilt skolhus, och det var först då som lilla Britta blev lärarinna.